Idag ska vi titta på hur man startar sin egen YouTube-kanal. Då går man först till accounts.google.com och här ska vi börja med att välja en Gmail-adress som du kan använda till dina olika konton som handlar just om det här projektet. Vi tittar på detta. Vi klickar på skapa konto. Sen när du har skapat ditt konto och vill logga in igen eller byta med andra konton som du redan har, ja, då går du tillbaka hit och skriver in e-postadressen för att logga in. Men nu börjar vi först med är skapa konto. Då får du två alternativ. Åt mig själv eller att hantera mitt företag med. Vad är det då som skiljer dessa två olika alternativ? Jo, åt mig själv är ett mer personligt val. Det blir en kanal som egentligen är ditt privata namn, och det är bara du som kan logga in och hantera kontot. Att hantera mitt företag, det är om du vill göra en större kanal och även kunna dela ut administratörsinloggning till flera personer som också ska kunna hantera din kanal. Du kan lätt välja att byta, så börjar du i lugn och ro som vi ska göra idag med ett litet enklare privatkonto, så kan du vid ett senare tillfälle ändra och uppdatera till ett företagskonto. Vi trycker här och nu på åt mig själv. Nu kommer vi till nästa sida där vi ska ange vårt namn och välja en Gmail. Och när du har fyllt i ditt förnamn, efternamn och den e-mailadressen som du vill använda, så fyller du också i ett lösenord. När du har valt ditt lösenord och valt att bekräfta det, ja, då trycker du på nästa. Datorn kanske frågar dig om du vill spara ditt lösenord. Jag brukar rekommendera det, så blir det inte så svårt när du ska byta mellan olika konton eller logga in igen. Nu behöver du ange telefonnummer, och det här är för att skydda ditt konto, och ibland om du till exempel vill logga in eller om någon annan loggar in som inte ska logga in, så kommer man att behöva skicka en kod till mobilen för att det här ska gå bra, och det är för att säkra och skydda ditt konto. När du har lagt in ditt telefonnummer så kan du också välja en återställningsadress, och det här är valfritt. Och det kan vara en annan mailadress som du använder som kan vara bra att ha ifall allting låser sig och du inte kommer åt den mailadressen som tillhör kontot. Nu behöver du ange dina personuppgifter, år som du är född, månad och dag. Du behöver inte ange om du är kvinna eller man, du kan också välja alternativet jag vill inte ange det eller anpassat. Då är det dags att gå vidare. Nu kommer vi att få välja hur vi vill gå vidare med inställningarna. Snabbanpassning är ett steg. Här används inställningar som innebär att innehåll och annonser är anpassade för dig kommer att visas. Vi påminner dig om att titta igenom inställningarna om några veckor. Sen finns det en lite mer avancerad anpassning. Den heter manuell anpassning i 5 steg. Konfigurera anpassningsinställningarna steg för steg. Du bestämmer vilka inställningar som aktiveras eller inaktiveras så att du får det innehåll och den annonsupplevelse som du vill ha. Och sen kan du när som helst ändra inställningarna på account.google.com. Idag tar vi den enkla versionen, så vi klickar på snabb anpassning och går vidare. Ja, och här är det lite smått och gott av olika saker som du kan läsa igenom när du kommer till denna process. Och du behöver givetvis att bekräfta för att komma vidare. Även här kommer man vidare till sekretess och villkor. Läs igenom i lugn och ro, steg för steg, och gå vidare genom att godkänna. Sådär, nu har vi kommit så här pass långt att vi
kan ta och skapa ett konto. Så vi trycker på det här, skapa ett konto på YouTube. Så, då trycker vi här, öppna YouTube och vi ska välja att logga in. Då har vi öppnat YouTube och här kan man då logga in. Nu ser vi här uppe att det är en liten gubbe där, så vi trycker och ser vad som händer. När du öppnar den menyn så ser vi här nu vår nya kanal som heter Webinar by Leftrov med den Gmail-adressen. Och här kan man gå vidare in att hantera ditt Google-konto. Vi ska välja skapa en kanal. Ja, starta din resa som kreatör. Det är ju precis det som vi alla vill göra, så vi trycker kom igång. Nu kan du välja hur du vill skapa din kanal. 1. Använd ditt namn, det vill säga det namnet som tillhör din mailadress. Och här till vänster så ser vi att det just nu är Webinar by Leftrov. Men du kan också välja ett anpassat namn, ett varumärkesnamn och ge en annan bild till detta. Men i det här fallet så väljer jag nu Webinar by Leftrov med mitt eget namn. Utmärkt! Din kanal Webinar by Leftrov har nu skapats och det är dags att ladda upp en profilbild. Profilbilden kommer visas bredvid dina videor och kommentarer och på andra ställen och det här är din signaturbild på YouTube. Ja, då kan det ju vara bra att du har förberett en bild. Vi klickar här för att kunna ladda upp en bild ifrån din dator. Och laddar upp en blå härlig sfär som jag tycker är väldigt digital. Det här kan man också givetvis ändra sen, men nu har vi laddat upp den. Om du scrollar lite vidare så ska du nu berätta för tittarna om din kanal. Så säg här att jag skriver att Webinar by Leftrov är en kanal där du kan ta del av information hur du sänder och jobbar med webbinarier och livesändningar. Varmt välkommen! Så där, och så kan man ju skriva lite mera sen. Men vi börjar med det i alla fall. Här har vi varit tydliga och berätta nu vad handlar den här kanalen om. Det viktiga med en kanalbeskrivning det är att i den texten du skriver här så är det viktigt att några av dina nyckelord kommer fram. Till exempel här, webbinarier är viktigt, livesändningar, för det är sånt man söker på YouTube och då är det viktigt att ha nämnt det i sin kanalbeskrivning för att få bästa genomslag i sökmotorerna. Sen är det dags för dig att lägga till dina övriga webbplatser, sånt som du vill göra reklam för. Så, min webbadress här till exempel, ja, vad kan vi lägga till där? Ja, den hemsidan du har, så kan du lägga till din Facebook-adress och din Twitter och din Instagram. Så att jag väljer bara helt enkelt min Instagram här och nu idag och sparar och fortsätter. Ja, men se, nu är vi här. Nu har vi skapat en kanal som heter Webinar by Leftrov. Så här ser det ut när du kommer fram. Givetvis har vi ju inga prenumeranter än idag. Hem, där kommer det ju komma fram information. Vi kommer kunna ladda upp videos, vi kommer kunna skapa spellistor och lite allt möjligt här med kanaler och diskussioner och om. Ja, du ser, om jag trycker på om här. Ja, men då ser du den lilla texten om kanalen. Om vi då tittar på att anpassa kanalen, vad händer då? Ja, då informerar YouTube att de har en ny YouTube-studio som ersätter den klassiska studion. Det är ju så att hela tiden utvecklas tekniken och här kan vi ta en liten rundtur och titta hur den ser ut. Thank you.
Ja, som du ser så finns det massa filmer för dig att fördjupa dig i som kommer att lära dig så mycket mera. Vi går tillbaka här till din kanal. Kom igång genom att ladda upp en video. Men innan vi gör det så går vi tillbaka här uppe och tittar på inställningar. Så här har vi lite olika saker i menyn. Hantera ditt Google-konto, din kanal, köp och medlemskap, YouTube-studio, det är där du jobbar med dina filmer. Sen kan du också byta konto och logga ut. Utseenden, hur den ska se ut och vilket språk och lite andra inställningar. Så vi gör så, vi börjar med att klicka på inställningar och se vad som kommer fram där. Här kan du nu se konto, aviseringar, uppspelning och prestanda, sekretess, anslutna appar, fakturering och betalningar och avancerade inställningar. Din YouTube-kanal, här har du din offentliga profil på YouTube och du måste ha en kanal helt enkelt för att kunna ladda upp filmer, kommentera filmer och skapa spellistor. Då finns det lite olika saker du kan klicka på här och jag tänker att vi tar en sak i taget så att ni vet om vad som finns. Kanalens status och funktioner klickar vi på. Nu har vi kommit till inställningar och vi är på kanalen och vi går upp till allmänt. Vi börjar högst uppe. Här kan du se att valutan för till exempel annonsering och sånt är ställt på US dollars. Kanalen, grundläggande information. Här ser du vilket namn du har och om du skulle vilja redigera kanalnamnet så gör du det på ditt Google-konto. Här ska vi nu välja vilket land vi bor i. Så vi snurrar ner och ser att hela världen finns ju här på YouTube. Så vi ska hitta fram till Sverige helt enkelt. Där har vi Sverige. Så kan du lägga till sökord och de här sökorden, de kommer då alltid att finnas kopplade till din kanal och alla dina filmer som du lägger upp. Så vi till exempel väljer just webbinar. Ett mellanslag emellan där så kommer den upp och så kan vi lägga till webbinarproduktion och livesändningar och digital produktion beskriver detta. Och då har vi valt några få, sen kan du ha hur många som helst och komma tillbaka hit och fylla på vilka sökord som passar just din verksamhet. Nu har vi kommit till kanalens översikt. Här trycker du för att ladda upp en film. Här kan du se hur många prenumeranter du har och översikt över visningar de senaste 28 dagarna. Du kan även se vilka filmer som har laddats upp som får flest visningar. Och det finns även många nyheter här så det kan vara trevligt att gå in och titta på. Där du får inspiration som kreatör och får lära dig mera från andra experter inom YouTube. Vi går tillbaka till översikten. Och så går vi ner på innehåll. Här kommer alla olika filmer sen listas upp som du har laddat upp. Du kan göra en spellista och välja, till exempel så kan vi skapa här, ny spellista. Då vill jag ha en spellista som kallas för webbinar, vad ska vi säga, webbinarproduktion då. Sådär. Nu, när jag har valt min spellista så finns det lite olika saker under synlighet. Det kan vara en offentlig lista och det innebär att den kan ses av alla som är på YouTube och just hitta din film. Du kan också välja en privat inställning om det är så att det bara är en eller två personer eller du vill att det här ska bara vara för till exempel, ja, vilka du nu vill ska se den. Sen kan du välja en olistad. Och den här är väldigt bra att använda just när man till exempel gör onlinekurser. För då blir den synbar för alla som får just den länken som genereras av din film och som du kan bädda in i olika hemsidor, olika program för dina filmer som bara ska kunna ses av dem som har köpt kanske onlinekursen eller på annat sätt ska tillges den här filmen.
Så nu väljer jag i alla fall en offentlig lista och trycker skapa. Nu ser ni att här ligger nu den här spellistan, men det finns inga filmer än så länge. Vi fortsätter lite neråt och kommer till en liten statistiksida helt enkelt, där du kan se och uppdatera hela tiden. Här som du ser, den uppdaterar live. Så skulle det vara så att jag hade en film och någon gick in och tittade på den, så skulle jag se att det var just nu en person som tittade på denna. Så det är ju kul att följa hela tiden sin statistik, man kan se räckvidd, man kan se engagemang och man kan se målgrupper. Så man får se lite, vilka är det nu som tittar? Är det de som jag tänkte eller en helt annan målgrupp? Kommentarer, ja, det är ju så att hela sociala medievärlden handlar just om att många går in och kommenterar. Här kan du hitta dina kommentarer som är publicerade, men även de som väntar på granskning om du har valt att du vill inte godkänna alla kommentarer utan du vill minsann titta på detta. Och då går du ut och tittar, aha, den här kommentaren den godkänner jag, nej den här vill jag inte godkänna. Vilket kan vara lite bra att göra så där i början så man känner sig lite trygg och skyddad. Och sen undertexter, ja men det kan ju vara väldigt, väldigt bra. Och kanalens undertexter, de finns här, det finns utkast och publicerat. Och det här finns ju ingenting nu, för vi har än så länge inte skapat någonting. Så, upphovsrätt, ja det kan vara till exempel att du har gjort en film och du ser att någon har kopierat din film och lagt upp på sin kanal. Och då kan ju du begära att de ska ta bort den. Men det kan också vara så att någon har fått för sig att din film minsann inte följer alla riktlinjer och regler. Och då kan det vara någon som har begärt att du ska få granska din film och begärt att du ska ta bort den. Så att här handlar lite sådana här upphovsrättsfrågor. Och här har vi ju ingenting, så det finns inget att visa, så vi går vidare till intäktsgenerering. Då är det så att man ska växa med YouTube och det tar lite tid innan man kommer upp till de här partnerprogrammen. För att bli kvalificerad för att börja tjäna pengar på dina filmer på YouTube, då behöver du ha 4000 offentliga visningstimmar de senaste 12 månaderna och du behöver också 1000 prenumeranter. Och här kan du då följa hela tiden hur många timmar och hur många prenumeranter du har fått och hur lång tid kvar. Du kan också be YouTube att meddela dig när du är kvalificerad för det som kallas för YouTubes partnerprogram. Och när du har jobbat upp din kanal och om du nu vill, det kanske är så att du inte alls är intresserad av intäktsgenerering, ja, då är det bara att flyga fritt utan det här programmet. Men vill du det så kan du också styra lite vilka annonser ska få synas på min kanal. Ska de få synas innan filmen, i mitten av filmen, efter filmen och lite sådana saker styr du själv i inställningar. Om vi går vidare till anpassningar. Ja, här finns det lite saker som du kan göra för att få kanalen mera intressant. Vi pratade ju om det här att man ska skapa en kanaltrailer. När du har skapat din kanaltrailer, det är ju för att locka tittare som hamnar hos dig som tänker vad handlar den här kanalen om och som inte prenumererar. Då lägger du till den, trycker på lägg till, väljer en film. Nu finns det inga filmer här, men hade du haft filmer så hade de dykt upp här och så väljer du den. Sen är det ju så att när du väl har fått in en prenumerant, då kanske det inte är så roligt att visa just den här kanaltrailern igen, utan då vill du ju välja en film. Och samma sak här, då kanske du säger jag vill att den här filmen gillar jag och då lägger du till den. Samma sak, inga filmer syns för vi har inte lagt upp några än. Och sen har du då kunnat välja när de besöker din kanal, nya tittare får kanaltrailern och återkommande prenumeranter och se en film som du har valt. I ljudbiblioteket, ja.
Genom att använda det här ljudbiblioteket så godkänner du användarvillkoren för det här ljudbiblioteket. Och här finns det en massa saker som du kan använda när du redigerar och jobbar med dina filmer. Och när du då är inne i ljudbiblioteket så kan du ladda ner den här musiken till din kanal så att du kan lägga till den när du redigerar dina filmer. Vi kan också se här att det är gratis musik. Sen finns det ljudeffekter. Och det kan ju vara kul om man vill belysa någon film med någonting spännande. Vi kan se en bil som åker förbi, hur låter den? Vad ska vi mer kunna välja för någonting spännande idag då? Vi tar en liten kids playing. Lite stämningsljud. Ja. Så om man då säger att här kan man liksom gå in och välja lite sånt som redan finns. Och som man då kan få använda sig av utan att betala. Så det finns massa saker som du får sitta och botanisera i, lära känna när du väl har skapat din kanal. Som du hittar här allt ifrån översikten, innehåll, dina spellistor och statistiken, kommentarerna på kanalen, undertexter som man väljer att lägga till. Och så var det där med de juridiska delarna, intäktsgenereringen som får vänta lite tills man har fått 1000 prenumeranter. Och så lite speciella anpassningar av trailer och vilken film ska de få se när de kommer in på din kanal. Och sen har du ljudbiblioteket. Så då går vi upp här högst uppe där det står komprimera menyn och då försvinner det och så blir det istället massa små symboler. Det kan ju vara bra om man loggar in och undrar, men var är min meny? Då trycker du på de här små strecken igen och så dyker de upp. Längst ner hittar du inställningar. Och trycker du där så kommer du till det som vi tittade på tidigare, allmänt om kanalen. Där har du de här sökorden som vi la in. Och vi kan ju gå vidare härifrån också och se, det var ju den grundläggande informationen. Vad finns det för avancerade inställningar? Det här är väldigt, väldigt viktigt. Jo, för YouTube är väldigt måna om att du ska ha en kanal som är barnsäker. Så helt enkelt så frågar YouTube dig, vad vill du ställa in din kanal som? Är den anpassad för barn? Ja, ange kanalen som anpassad för barn. Ja, laddar alltid upp innehåll som är anpassat för barn. Eller nej, ange kanalen som inte är anpassad för barn. Ja, laddar aldrig upp innehåll som är anpassat för barn. Eller, jag vill granska den här inställningen för varje video. Här rekommenderar jag nej. Om du nu inte ska göra en barnkanal såklart. För enkelhetens skull rekommenderar jag alltså att du väljer nej. Ange kanalen som inte är anpassad för barn. Och sen sparar du detta. Vi går tillbaka dit igen. Vi går till inställningar. Vi går till kanalen. Och här hade vi nu grundläggande information. Vi går till inställningar och ser, ja, nu har kanalen registrerats för anpassad för inte anpassad för barn. Och sen kvalificering för funktioner. Standardfunktioner, ladda upp filmer och sådär. Ja, vad kan det vara för någonting? Jo, här är den nu aktiverad. Du har alla funktioner som du behöver för att starta den här kanalen och för publiken att växa. Standardfunktioner, de blir tillgängliga när kanalen inte har några varningar. Du kan göra videouppladdningar, skapa en spellista, lägga till samarbetspartner i dina spellistor och lägga till nya videor i en befintlig spellista. Så, den är aktiverad. Funktioner som kräver telefonverifiering. Då tittar vi här, vad hamnar vi där då? Ja, de här funktionerna blir tillgängliga om din kanal inte har några aktiva varningar om brott mot communityns riktlinjer och du verifierar ditt telefonnummer. Här, detta gäller videor som är längre än 15 minuter, anpassade miniatyrer, livestreaming och överklaga contents ID-anspråk. Verifiera telefonnummer kan ju vara bra då. Vi trycker där. Då kommer kontoverifiering steg 1 av 2. Om du verifierar ditt konto med telefonen kan du låsa upp flera funktioner på YouTube.
Samtidigt försäkrar du oss om att du är en riktig YouTubare och inte en robot. Så välj land, det har vi ju valt tidigare, Sverige. Skicka verifieringskoden i ett sms. Vad har du för telefonnummer? Ja, nu får du lägga in det där. Och sen så trycker vi på klicka. Nu tar du fram din mobil och ser efter att det är på väg in en liten kod. Den koden har 6 siffror och då är det dags att ange den här. Och skicka. Grattis! Du har nu verifierat ditt YouTube-konto. Och det var väl härligt. Vi trycker helt enkelt här uppe igen på våran symbol. Och sen går vi till YouTube Studio där vi var från början. Ja, här har vi ju hamnat nu igen och vi går ner till inställningar. Det är ju här vi var från början då. Kanalen, kommer ni ihåg? Här var vi med sökord. Här gjorde vi avancerade inställningar. Och sen så var vi här och titta nu. Nu är kanalen aktiverad med funktioner som kräver telefonverifiering. Så nu kan du få göra en film som är längre än 15 minuter. Anpassa dina miniatyrer. Ska vi prata om vad det är lite senare. Livestreaming, så viktigt för dig som vill sända saker live. Så där, då har du egentligen allt du behöver. Vi klickar oss vidare och ser vad finns mera under inställningar. Standardinställningar för uppladdning. Du kanske vill ha ett namn för alla dina filmer. Ja, jag rekommenderar inte det, men säg att det finns någonting här. Det kanske finns en beskrivning som du vill att varje film som du laddar upp alltid ska ha. Vi kan väl skriva här. Webinar by Lefterov. Sådär, det här innebär att varje gång jag nu laddar upp en film, givetvis lägger jag ju en egen beskrivning, men då kommer den här texten alltid att stå längst ner. Synlighet. Du kanske vill att alla dina filmer ska vara offentliga, privata eller olistade, som vi pratade om tidigare. Offentliga gör ju att alla kan se dem. Privat, då kanske det är bara du och en till som du ger access. Och olistad, ja då kan alla som får en länk titta på denna. Så jag brukar göra så att jag väljer för varje film eftersom jag har olika behov. När vi kommer till taggar, ja det betyder ju sökord. Så att jag går tillbaka och skriver webbinar. Ja, webbinarproduktion. Och digital produktion. Det innebär att de här sökorden, taggarna, de kommer nu finnas varje gång jag laddar upp en film. Vilket gör att jag inte behöver sitta och uppfinna hjulet igen och komma ihåg vilka var de där hashtaggarna nu som vi ska komma ihåg. Utan här har du ställt in dem för alla dina filmer. Och vi trycker spara. Så nu går vi tillbaka igen då och ser hur blev det här. Vi går till inställningar. Vi är på allmänt. Vi går till kanalen. Och sen så tittar vi här lite på standardinställningarna. Det var där vi var och vilka avancerade inställningar vi har. Så grundläggande information, våra taggar, så långt hade vi kommit. Vad är då avancerade inställningar? Vi har en standardlicens och det är ingenting vi ska ändra på nu. Sen kategorier. Ja, vad är det för kategorier? Vad är det för någonting som du gör med din kanal? Här finns det film och animering, bilar och fordon, musik, djur och husdjur, sport, resor och evenemang, gaming, personer och bloggar, komedi, underhållning, nyheter och politik, råd och stil, utbildning, vetenskap och teknik, ideellt arbete och aktivism. Ja, vad kan det vara? Vi kan väl säga för mig här då så lägger jag utbildning eftersom jag vill inspirera andra i att producera digitalt. Originalspråk kan man välja. Ja, jag tror att vi lägger lite svenska här på den här. Men givetvis är det ju bra. Och det ska man också tänka lite på. Att man kan göra översättningar på alla filmer. Bra att lägga lite jobb på det faktiskt. Men i det här läget så väljer jag ändå att göra detta. Vi tar svenska. Och sen kan man givetvis gå tillbaka och ändra detta. Så, och det räcker där. Vi har valt utbildning och videospråk, teckningscertifiering, det låter vi vara. Här ska man bara certifiera att det här innehållet har inte visats på TV i USA och så vidare och så vidare. Det behöver du inte tänka på här och nu.
Och synlighet för kommentarer, ja, spärra potentiellt olämpliga kommentarer för granskning. Tillåt alla kommentarer, spärra alla kommentarer för granskning eller inaktivera kommentarer. Det är 4 olika alternativ. Om man nu tycker att det är lite jobbigt att det kommer in så här väldigt många konstiga kommentarer, kritiska, då rekommenderar jag att man trycker inaktivera kommentarer. Eller så kan man tillåta alla, men det är på gott och ont, då kommer det både ros och ris för det mesta. Eller så kan man då spärra alla kommentarer för granskning. Men just nu låter jag ligga kvar, tillåt alla kommentarer. Och användare kan se betyg på den här videon. Har man höga betyg kan det vara trevligt, har man inte alls höga betyg, ja då kan man ju klicka bort den där. Men vi låter den vara kvar just nu och så sparar vi. Som ni ser, varje gång vi gör och sparar någonting så kommer vi tillbaka hit till översikten och måste då egentligen gå tillbaka, same procedure, tillbaka till inställningar. Och vi var ju här på kanalen, vi har varit på standardutställningar och sen var det här med behörigheter. Och här ligger ju jag som behörighet. Och för att kunna bjuda in flera, ja, då måste man ändra lite som jag sa. Då måste man göra en företagskanal. Så det låter vi vara lite. Men om du vill bjuda in någon, trycker du här, bjud in. E-postadressen, välj åtkomst. Vad ska man vara? Ska man vara ansvarig för hela kanalen? Eller ska de redigera med begränsat läsbehörighet och så vidare? Så du väljer lite och läser på. Och när du har gjort det så skickar du den vidare. Så kommer en inbjudan till den som du vill ska kunna hantera din kanal. Community och avtal, det låter vi bero lite. Det är lite sånt som ni kan fördjupa er i lite senare. Så vi stänger ner där. Och då har vi gått igenom inställningar och hela menyn här. Och vad har vi mera? Jo, men här uppe till exempel, när den här profilbilden som jag la, då ser man ju då din kanal, YouTube, byt konto eller logga ut. Och om jag då trycker på din kanal, då får du den vyn som andra ser just nu. Här kan man se vilka filmer som finns, vilka spellistor som finns och då kan man också hantera filmer eller anpassa kanalen. Och då kommer vi tillbaka där vi var, där jag pratade om just det här kanaltrailer eller vanlig trailer. Vi har grundläggande informationen där vi har skrivit lite kanalbeskrivning och om vi kommer ner här så kommer vi till kanalens webbadress. Det här är webbadressen som används som standard för kanalen. Den innehåller ditt unika kanal-ID som utgörs av raden med siffror och bokstäver i slutet av webbadressen. Då trycker du på logga in på YouTube Studio. Sen går vi till anpassning här längst nere i menyn. Och så klickar vi vidare på grundläggande information och kanalens webbadress. Om du vill ha en anpassad webbadress, till exempel i det här fallet så skulle det kunna vara youtube.com/webinar-by-leftrop. Då finns det några små moment som måste hända först. Du måste ha 100 prenumeranter på kanalen. Ditt konto måste vara minst 30 dagar gammalt. Du måste ha laddat upp en profilbild och även ha en uppladdad bannerbild. Så man får jobba lite innan man då får sin egen webbadress. Ja, kära vänner, då har vi helt enkelt gjort vår första kanal. Den heter Webinar by Leftrop. Vi har alla inställningarna laddade och klara för att nu börja jobba oss till de första prenumeranterna, de första filmerna. Och det ska vi titta på nästa gång vi ses. Då är vi tillbaka här där vi var från början. Vi har kanalen här, vi går och tittar på den. Så, då har vi programmerat och startat upp vår första kanal och nu är det dags att börja fylla den med innehåll. Och det ska vi titta på nästa gång. Då kommer vi nämligen välja den här lilla symbolen som heter skapa. Och där kan du välja att ladda upp en film eller sända live. För att ladda upp en film, då går man till den här delen och väljer då en film från sin dator för att ladda upp.
Sen fyller man i allt det här med sökord och beskrivande text för filmen. Man väljer spellista och så är den uppladdad och klar inom en liten stund. Det här ska vi titta på nästa gång vi ses. Man kan också välja en livestream. Och det här, ja, som ni ser här så säger den är redo om 24 timmar. För det är så att nu har vi precis skapat det här kontot och då tar det ungefär 24 timmar innan vi kan go live, så att man får ge sig till tåls. Så även det ska vi titta på nästa gång. Så vi går helt enkelt tillbaka till den här lilla bilden. Nu är vi klara för idag. Vi har gjort inställningar, skapat ett Google-konto, skapat den här YouTube-kanalen och nu är det din tur. Nu är det din tur att börja och göra samma sak med din egen kanal. Och nästa gång går vi igenom livestreaming och redigeringen på YouTube och laddar upp filmer. Tack för idag och lycka till!